Söndag förmiddag, Kobs Arena, träning. Färjestad har just avverkat ett ispass. Torpet, hur känns det? Det känns bra tycker jag. Jag har varit ledig 2 dagar nu och fått ladda batterierna. Och ser fram emot en ny vecka här nu. Match på tisdag mot Linköping. Det känns bra. Är laget helt under isen eller finns det hopp? Det finns absolut hopp. Jag tycker träningen idag visar att det finns lite ny tändvätska här nu som har infinit i gruppen under helgen. Så att, det ser jättebra ut tycker jag. Det ser laddat ut och det körs på riktigt hårt. Det finns en kraftig revanschlust efter Växjö-matchen, förstår jag. Ja, absolut. Det var ju inte alls så vi ville ha det. Och det är klart att det finns en stor revanschlust där i gruppen nu. Vad händer nu närmast fram till den matchen till tisdagen? Det är väl träning imorgon igen, matchförberedelse träning. Och sen kör vi hela värmning på tisdag morgon och sen är det dags på tisdag kväll och klockan 7. Och viktig hemmamatch längre fram i veckan mot Timrå också. Ja, men dit lyckas vi inte redan utan det är tisdag som gäller. Vi kan inte titta fram så långt utan. Vad är din analys? Varför har det gått som det har gått? Ja, det är väl... Lindström förstås, vem annars? Sanningen är väl att vi har inte presterat så bra som vi kan. Tycker jag. Vi har fått titta oss i spegeln här lite nu och försöka komma upp med prestationen på var individ. Vi låter Lindström analysera det här, va? Ja. Varför har det gått som det har gått, Sami? Vi var lite seriösa. Det var som Lindström sa, vi hade väl en väldigt hög ambitionsnivå, framförallt i början här. Vi går på ett offensivt spel på försäsongen och drog tillbaka trupperna lite, men ja, sen tack med att förlusterna började trilla in där i början så vill du kanske ännu mer bli en form av överambition, och vilket gör att det kan låsa sig lite. Jättesvårt att analysera, men ja, ser man prestationsmässigt spelare för spelare så är det fler spelare som definitivt måste bli bättre. Du ser en klar väg ut ur det här också? Det finns bara en väg, och den ser jag. Men det gäller att komma på den vägen så snabbt som möjligt. Och då börjar mot Linköping här och tycker vi spelade bra mot Frölunda. Och det är då man önskar att man kan bygga vidare på det, men det gjorde vi absolut inte. Växjö-matchen var inte riktigt som vi hade tänkt oss. Nej, det tycker jag inte. Det var mer ett spel. Vi spelar för att inte förlora än att spela för att vinna. Det är mycket som en mental inställning. Man får jobba jättemycket med sig själv. Att rädslan för att förlora kanske var större än glädjen att vinna. Men vi försöker att göra allt och vi jobbar stenhårt för att vända det här. Så att, positivt är att defensiven ser väl bättre ut och Nils Torp har spelat fantastiskt bra de senaste matcherna, så att det borde ju gott om man kan bygga därifrån. Ja, låter som en bra analys. Då kör vi därifrån, va? Ja, tack. Tack. Tack, Torpet. Tack.